Och härmed inviger vi Svedalas nya bibliotek. Det här har varit så efterlängtat, vi pratade om flera år, så därför var det men lite folkfestkänsla i måndags när konfettiregnet sjönk ner och folk började komma in. Barn som tog sig an barnavdelningen direkt och många som var nyfikna och besökare i alla åldrar, precis som vi ville ha det. Jag tycker ju att det är fantastiskt att vi kan erbjuda en stor barn- och ungaavdelning eftersom vi inte hade det på det gamla stället. Att vi kan erbjuda tystnad också. Man kan gå undan, man kan fokusera och studera, att vi har den typen av rum för det. Att vi har ut möjlighet till skapande verksamhet. Och mer yta för möten. Vad brukar du gilla att läsa? Fotbollsböcker och några spelböcker. Typ Minecraft och lite Fortnite och lite Roblox ibland. Jag brukar vara här med jämna mellanrum och låna både böcker till mig själv och till Elliot. Vi tycker det är roligt att gå ner efter skolan och kika och byta ut böcker. Och väldigt ofta, vi läser väldigt mycket hemma. Alltså det är ju jättefint tycker jag. Och framförallt den här hörnan för barnen känns väldigt mysig. Att, tycker om det än så länge. Jag tycker också om det. Framförallt att man kan ropa på folk på gatan. Tycker han är roligt. Ja, jag gillar att läsa om här. Jag tycker att jag har såna dumma böcker hem till mig. Om man lånar böcker. Ja, man ska vara vad som helst. Så man har alltid haft andra lokaler liksom, som har varit ämnat för annat. Och i och med att de har varit ämnat för annat har vi måste plocka in som de har kunnat för det tillfället. Ja, första gången jag är här så det, men det ser luftet och bra ut. Nu är mycket folk och jag lånar alltid böcker här så det är... Man får bra tips av de som jobbar här också. Ja, de vet liksom vad jag vill ha. För jag har gått här så många år. Så de bara kommer, men har du läst den? Nej, men då tar jag den. Så det är jättebra service här. Verkligen. Jag tänker att det är ett ställe där man använder mer öppet mycket. Att vi har en levande verksamhet, till exempel på söndagar när vi annars har stängt. Jag tänker också att det är en skapande verksamhet som pågår i vår verkstad till exempel. Att lärande handlar inte bara om att läsa böcker utan det handlar också om att skapa med händerna och att det har fallit många i smaken. Och så tänker jag att det är en populär mötesplats för alla åldrar.